Nu är det mindre än 2 veckor kvar till valet och det sker mycket opinionsundersökningar. Här har vi de 3 senaste opinionsundersökningarna, Scoop, Sifo och Novus, som jag och Dick Eriksson ska gå igenom idag. Ja, precis, precis. Jo, var är läget? Jag har ställt upp en graf här. Det är alltså jämförelse med valet istället för att jämföra dag för dag. Det säger inte så mycket tycker jag, utan det är ju att jämföra partiernas resultat med valet som är det viktiga. Och då är nollstrecket här och som vi ser här har Sverigedemokraterna gått upp i alla 3 mätningarna. Mm. Medan när det gäller sossarna är det mer splittrat och det är det ju för en del andra partier också. Ja, jag tror att det första man reagerar på här kanske är att om vi tar sossarna, att här går det ner och sen går det upp jättemycket. Ja. Hur kan det vara så stor skillnad i olika mätningar? Jo, det är det att det finns, vilket man ju som journalist ofta inte säger, att det finns en stor felmarginal. Vilket i praktiken betyder att de här mätningarna är en prognos så att säga, som inte alls är särskilt säker. För man har ju bara frågat några tusen människor och det är liksom flera miljoner som ska gå och rösta. Mm. Så därför är det statistisk felmarginal. Och den kan slå ut på det här sättet att då Scoop visar på en minskning och Sifo en ökning för Socialdemokraterna. Ja, för de enda som det inte skiljer sig, det är att Sverigedemokraterna ökar, Miljöpartiet ökar, Centern minskar och Moderaterna minskar. Ja. Betyder det att det är de mest säkra resultaten? Det är också komplicerat. För Svenska Dagbladet idag har skrivit om några som har gått längre bakom opinionsmätningarna och tittat på vad är det för bias, avvikelser som brukar förekomma historiskt i mätningarna. Mm. Och då säger man det att Sverigedemokraterna är svårare att mäta för att det är svårare att få tag på de personer, den sorts människor som röstar på Sverigedemokraterna. En del är ute i jobb, de är inte tillgängliga för att bli tillfrågade och så vidare. Medan då till exempel Miljöpartiet brukar vara överskattat. Så att även om de ligger här nu på plus så kan det vara så att de ändå åker ur. Därför att de är överskattade historiskt i opinionsmätningar. Så du säger att det är mindre chans att Miljöpartiet är ute och jobbar på dagarna än Sverigedemokraterna? Det var bara ett exempel jag tog. Så det finns ytterligare liksom, osäkerhetsfaktorer som jag tycker man ska vara noga med att påpeka när det gäller opinionsmätningarna. Mm. Utan det är lite grann trender som man kan se här. Men hur är det politiska läget nu då? Om det hade varit val nu, vilken sida leder som vi brukar prata? Precis. Jo, när det gäller Scoop, då får oppositionen 0,5% övertag. Men när det gäller Sifo och Novus, då är det ett litet övertag för Magdalena Anderssons sida. Så oppositionen har backat i Novus då? Just det, precis. Mm. Exakt. Den mätning där det slår mest är Novus. Där var det ju kraftigt övertag för oppositionen för en vecka sedan. Och nu är det kraftigt övertag, eller 3,9% övertag för regeringssidan. Så Novus, där verkar det svänga väldigt snabbt och stort i mätningarna. Vad det beror på är svårt att säga. Alla mätningar har såna här webbpaneler, så det är inte så att alla är uppringda och fått svara, utan en del är rekryterade. Mm. Och det finns kritik bland statistiker på att ha sådana här rekryterade webbpaneler som svarar. Mm. Det är spännande. Men som det ser ut nu, då är det väldigt olika i olika mätningar. Kanske svårt att veta vilken sida som leder och inte. Innan jag snackade om Miljöpartiet och Liberalerna, om de kommer klara spärren. Hur ser det ut för dem? Nu jag säger att det är lite nere för Liberalerna. I 2 mätningar så minskar de. Men det är här ju från valresultatet 5,5 som Liberalerna fick. Och om de minskar med 1%, då ligger de ändå på 4,5%. Så att de ligger ju på ovanför spärren då i de här mätningarna. Utan det frågan är nu om Moderaterna kan hämta hem det här tappet som de har gjort nu under sommaren och hitta valfrågor som gör att de... För det är ju så, väldigt många bestämmer sig det här sista 1 eller 2 veckorna. I Svenska Dagbladet skrev man och intervjuade då Sifo att man uppskattar att det är 1,2 miljoner väljare som är osäkra. Mm. Så de kan ju ändra allt det här.
Varför tror du att det går så dåligt för Moderaterna? De har liksom inte kommit igång på något sätt. Och de hade ju i våras så gick de ut mycket med, kring kriminalpolitiska frågor. Men där har ju Sverigedemokraterna visat större tydlighet och fasthet och liksom handlingsprogram på det kriminalpolitiska området som överträffar det Moderaterna har gjort. Så att de hamnar lite grann i skuggan i kriminalpolitiken. Och då behöver de ju hitta något annat som de kan driva gentemot väljarna som är lockande. Mm. Vi får väl se om Moderaterna de här sista två veckorna lyckas hitta någonting som motiverar väljarna. Men sammanfattningsvis för Skop, Sifo och Novus, det är olika i olika opinionsmätningar, så det är bra att ni håller koll här på Riks där jag och Dick Eriksson kan sammanfatta ihop allihopa. Det kommer självklart komma fler såna här videos desto närmare valet vi kommer. Stort tack Dick Eriksson och stort tack för att ni har tittat på den här videon på Riks.